För 4 år sedan så tillsatte alliansregeringen Mona Sahlin som nationell samordnare mot våldsbejakande extremism. Nu har den rödgröna regeringen ersatt samordnaren med ny myndighet vid Brottsförebyggande rådet, Brå. Vi säger god morgon och varmt välkomna till Erik Wennerström som är generaldirektör vid Brå och Anna Lekvall som är vikarierande chef för Center mot våldsbejakande extremism. Ja, om vi börjar med dig Anna, vad är det för uppdrag ni har fått av regeringen egentligen? Vi har ju ett samlat uppdrag att ytterst det handlar det här om att förebygga ideologiskt motiverad brottslighet och terrorism. Vi har ett uppdrag att ge tydligt stöd till kommuner och myndigheter på lokal nivå som behöver stöd i arbetet. Ett uppdrag att samla och sprida kunskap som är baserat på forskning och omvandla det till praktiskt metodstöd till exempel. Också att samordna har vi också ett uppdrag kring. Får jag fråga det här? Praktiska stödet till kommunerna. Mm. Hur ser det ut om du ska ge mig några exempel? Mycket handlar ju om ett metod- och kunskapsbaserat stöd som behöver tas fram i mängd olika frågor. Det kan handla om att motverka inträde till våldsbejakande extremism, underlätta utträde. Det kan handla om praktiskt hur man samverkar på lokal nivå. En mängd olika frågor som behövs. Men handlar det om till exempel, det har ju diskuterats mycket dessa företrädesvis unga män som åker iväg, som hamnar eller liksom som går in i den här typen av terrorism och terroristorganisation och sen återvänder dem. Handlar det om att liksom kunna hitta dem? Vi arbetar ju med 3 extremistmiljöer enligt regeringens strategi. Ja. Det är naturligtvis den islamistiska extremismen, högerextremismen och den vänsterautonoma. Ja. Så alla typer av grupper och det handlar om, naturligtvis finns det många. Centrets roll i det uppdraget handlar om att förebygga att unga dras in i miljöerna till exempel eller att underlätta utträde och hur man får ihop samverkan mellan de myndigheter och kommuner som har uppdrag i området. Jag läser Dagens Nyheter idag. Här rapporterar man om Ludvika, en kommun som har problem med nordiska motståndsrörelsen, alltså nazism. Då, om man är orolig för det här, prägla samhället, börja prägla mer och mer. Är det här en typisk uppgift för er att närma er till exempel Ludvika kommun? Det är en uppgift för oss. Mm. Och vi har inlett nu det vi gör just nu då, om jag säger, vi har ju precis nu fått personal på plats och vi är igång med verksamhet. Sen 3 april startar vi en stödfunktion som där yrkesverksamma och personer som arbetar inom kommun och myndighet på framförallt lokal nivå kan höra av sig till centret när man möter frågor om våldsbejakande extremism och behöver stöd i det. Här har vi telefonnummer på en hemsida, det är bara att höra av sig till oss. Mm. Vi söker också upp kommuner som vi vet har har utmaningar på det här området. Vi besöker dem, vi kartlägger behoven och erbjuder stöd i olika former. Erik, jag tänker du som är generaldirektör för Brå, då, finns det en fördel att just den här verksamheten ligger under Brå? Jag och kanske det. Inte under Säpo eller vad det nu kan vara? Eller, ja. Ja. Nej, men som det uppdrag som vi har fått, så som det utvecklade sig så småningom, så blev det ett uppdrag som passar väldigt väl på en kunskapsmyndighet. Det finns en mening med att det här uppdraget läggs på Brå, den meningen är kunskap som förebygger. Det har funnits andra delar av det här uppdraget tidigare, andra förslag på hur det här skulle hanteras som kanske hade haft andra komponenter än det som är renodlat för en kunskapsmyndighet. Men det vi har fått nu, det är något som i vissa delar liknar uppdrag och verksamhet som Brå har haft redan i flera decennier. Men med den kunskapen då som ni har på Brå, hur ser extremistgrupperna ut idag i Sverige? Det är en fråga som vi ska komma ihåg att vi är drygt 20-talet olika myndigheter som arbetar med de här frågorna. Mm. Och just när det gäller att bedöma olika gruppers, olika hotbilder och så är det Säkerhetspolisens arbete. Det är inte den del av arbetet som vi sysslar med. Men vilken del av arbetet är det som där Brå har liksom spetskompetens? Det är just den som Anna Lekvall beskriver här. När det gäller att samla in erfarenheter från tidigare arbete ute på lokal nivå. Forskning som har bedrivits, statistiska uppgifter. Att
överföra det i en hanterlig form till den lokala nivån i form av kunskap. Mm. Se här, här är några metoder som vi vet har fungerat på andra ställen i landet. Mm. Anna, jag tänker på det här med, alltså, jag pratade med Claes Friberg, Säpochef förra veckan. Han sa att det stora hotet nu det är så folk som radikaliseras framför datorerna. Mm. Att det är svårt att nå de här grupperna. Att det kanske de här hemvändarna som har pratat tidigare har man bättre koll på nu. Men just att sitta i miljöer socialt utsatta områden bakom en dator och bli radikaliserad. Hur når man dem? Ja. Det är ju ett arbete för många av de aktörer som möter de här individerna på plats att upptäcka, se förändringande mönster. Det är ändå så att man försöker hitta helt ensamma individer. Det är naturligtvis svåra att upptäcka. Att man jobbar på nätet, hur, till exempel där Statens medieråd en väldigt viktig roll. FOI har också ett nytt uppdrag att undersöka just hur man kan motverka detta. Så det finns ett arbete som pågår med att bygga upp kunskapen och hitta nya metoder. Mm. Kring de frågorna. Mm. Ja, lycka till i arbetet. Det är viktigt och det är alldeles nystartat. Stort tack för att ni kom hit. Tack.